Hej och välkomna till en The Sims 4-video. I den här videon så håller jag på och bygger ett badrum till ett framtida hus som jag kommer visa för er sen. Just nu så håller jag på med att tänka ut vad jag ska ha för golv och sånt. Och medan jag tänker ut det så kan jag säga att jag planerar att bygga de här husen, eller de här rummen för sig, innan jag sätter ihop dem till ett hus i ett sista avsnitt. Så just nu bygger jag alltså badrummet, sen så kommer jag väl göra sovrum, vardagsrum, kök och sådana grejer. Jag vet inte riktigt hur stort huset kommer vara, men det får vi se senare. Jag tänkte passa på att ta den här tiden att prata lite om vad jag tycker är bra och dåligt med The Sims 4 när man bygger. Jag har inte riktigt någonting emot ifall det är lite sämre med att göra simmar och sånt, för att jag spelar helst för att bygga hus och så. Just till exempel bygga badrum och sånt så vill jag gärna ha rätt så snygga möbler, snygga badkar och sånt. Vilket jag känner att just nu i basspelet så visst det finns väldigt mycket olika möbler och så att använda. Men jag känner att det saknas lite ändå och jag ser fram emot om det kommer massor med expansionspaket som jag kan använda när jag väl bygger. Temat på det här badrummet är lite beige-gult. Jag har inget specifikt, det kommer mycket växter. Och så hade jag tänkt mig ett badkar och senare så planerar jag också att stoppa in en dusch. Vilket ni kommer se. Jag har alltid varit så att när jag bygger mina hus så dekorerar jag väldigt mycket med detaljer och det är mycket blommor överallt, det är lampor och det är så här små skulpturer och lite sånt. Väldigt mycket, jag brukar ha gardiner, just i det här badrummet har jag inga gardiner för att jag vill gärna ha in så mycket ljus som möjligt. Mattor är någonting som jag inte har använt så mycket, men jag kände att jag vill gärna börja med det. Det jag tycker är synd är dock att det inte finns så många mattor att välja på. Och just eftersom man i The Sims 4 inte kan riktigt ändra designen och färgen som man vill som i The Sims 3, så känner jag att det är någonting jag saknar. Men jag är väldigt nöjd med att man åtminstone får rätt så snygga och väldesignade alternativ. Det är väldigt mycket som det finns tema på. Till exempel om du väljer ett staket så finns det oftast en trappa i samma färg och så. Så man slipper oroa sig för att det ingenting matchar riktigt. Här håller jag på att välja lite lampor. Jag brukar bara ha vägglampor i badrum, men eftersom det här är ett mycket större badrum än vad jag brukar ha så väljer jag taklampor. Jag brukar göra en badrum som är mycket mindre än det här. Jag brukar göra alla rummen mycket mindre för att jag tycker om så här när det är så här stora tomma ytor. Så att jag brukar alltid göra så trångt som möjligt så att allting ser väl dekorerat ut istället. Här har jag lite problem med att välja ut mattor som jag tänker ha. Lite senare så bestämmer jag mig för att ha en dusch också för att jag känner att det blir lite för tomt och jag vill gärna fylla ut med någonting vettigt. Så en dusch passar så bra in här då. Jag har inte bestämt mig vem det här huset är till för. Jag kanske behöver lägga till ett extra badrum eller så om det blir fler senare i framtiden. Ni får gärna kommentera också om det är något specifikt tema ni tycker jag borde ha på något av rummen eller så. Jag lyssnar gärna på era förslag. Här lägger jag i lite mer blommor. Och det är mycket att jag har inte så stor koll på vilka möbler som finns i The Sims 3 och The Sims 2 och så vidare. Så jag har lite mer koll på möblerna. Då vet jag vilka jag kan använda och bygga med och så. Nu så kollar jag väldigt mycket igenom möblerna och jag kollar på olika tekniker och designer och så. Och allt i det här badrummet går att använda. Det är inte så att det är någonting som står i vägen för något annat, så allting går att använda och det är väldigt bra. Något jag saknar lite i början i The Sims 3 när man kunde använda tvättmaskiner så tyckte jag var lite jobbigt för man behövde planera om sina badrum och så eftersom jag alltid har velat ha dem lite mindre. Men någonting jag saknar nu är just att kunna använda tvättkorgarna och så, utan de är bara där för syns skull. Men det kanske kommer ändras i någon expansionspaket också i framtiden.
här fixade jag till mattorna lite. Jag hade lite problem med dem för att få dem att kännas bra. Och så ska jag sätta ut lite små tavlor hade jag tänkt. Men jag ångrar mig och sätter ut och byter ut dem mot lampor istället. För att jag tycker att det är så bra ut. Så där råkar jag ta bort hela huset. Det är också en sak som jag tycker är bra. Man kan bara ta och trycka i en vägg. Och bara trycka på delete så raderar man hela rummet. Det ser jag jätteskönt, så man slipper ta bort en sak i taget. Dock kan man råka göra det, men det spelar inte så stor roll egentligen. Och en sista titt inne i badrummet innan jag är klar. Så här kommer ni kunna se när jag använder det. Så vill jag passa på att tacka er för att ni har kollat på den här videon. Och glöm inte att prenumerera så ni inte missar nästa video. Och gilla gärna videon om ni tycker den var bra. Så kommer vi ses i nästa video.